Teknikföretagen presenterar idag en ny prognos över utvecklingen av svensk teknikindustri. Det här är då en uppdatering av den prognos som vi gjorde senast i november 2012. Vi sa då att vi tror att produktionen i år minskar med 3%. Vi är lite mer optimistiska idag och har satt siffran minus 2%. När det gäller anställda så räknar vi med, som tidigare, att antalet minskar med storleksordningen 4%. Här finns ju en vanligtvis, och det tror vi nu också, en eftersläpning. Det som är mest bekymmersamt är att våra exportvärden faller kraftigt. Det faller nu under 500 miljarder. Det är den låga efterfrågan, inte minst i vårt närområde i Europa. Men därtill så har ju den svenska kronan stärkts påtagligt. Och det gör att man får sämre betalt i svenska kronor och exportvärdena minskar kraftigt. Vi räknar med att det blir minus 7-8% i värde och sen mindre då i volym, avräknat då priserna. Valutan är ett problem också runt omkring. Vi kan nästan tala om ett valutakrig där man i Japan medvetet trycker ner värdet på sin valuta. Vi ser också att pundet i Storbritannien trycks ner. Vi vet att vi har en press i Europa beroende på att det går dåligt för Europa. Och det här är ett påtagligt hot för teknikindustri i Sverige. Annars så kan man väl säga då att även om våra siffror är negativa så räknar vi nu med att vi har nått botten i produktionsnivån i Sverige och att vi idag då har passerat en sådan botten. Det gör vi mot bakgrund av att ordersiffrorna är mer positiva än produktionssiffrorna. Så en positiv profil i år, även om det kommer att bli minussiffror i många tunga branscher som maskinindustrin, metallvaruföretagen och också fortsatt, men inte så kraftigt som tidigare, i bil- och transportmedelsindustrin. Ser vi runt om i världen så ser vi mer positivt då, framförallt på utvecklingen i USA. Vi räknar med att det blir en positiv utveckling för teknikindustri också i Kina. Brasilien är på väg att vända upp och Norge, som har gått bra även i fjol, där fortsätter teknikindustrin att rulla på. Så att om vi sammanfattar det här så blir det många negativa siffror också 2013, men vi har en profil som pekar uppåt.